Det känns väldigt genomtänkt där hemma. Vem är det som står för det? Det är du eller din andra hälft, sportchefen i Sävehof? Det är jag. Men jag tycker det är väldigt kul att ha oerhört mycket tid över nu, så att det blir en del inköp, piff och grejer. Ja, för du har tid över nu och det beror ju på att dels beror det på att det inte är något spel i din proffsklubb såklart, då på grund av corona. Och sen är du också då med barn. Mm. Och vad gör man då med sin fritid? Mm, det undrar jag med. Men jag tränar en del på gym och sådär. Annars inte mycket alls. Det är ju inte, man har en tanke om att det ska vara så gött att vara hemma, men det är inte det. Jag blir lätt rastlös och det är ingen som är ledig liksom. Så att jag kör på det jag kan. Inte så mycket handboll. Jag försöker bibehålla lite typ styrka i benen så att det inte blir så jobbigt att komma tillbaka sen. Är det ett problem generellt sett, för behöver vi bättre kunskap i hur man tränar som gravid? Ja, det kan säkert vara så att det hade varit bra med någon handbok liksom, om hur man gör. Men det är så olika och individuellt tror jag, från graviditet till graviditet. Jag har inte mått illa eller sådär. Hade jag gjort det hade jag inte kunnat träna någonting. Så att det kanske är lite svårt att säga så här ska du göra, men det hade varit bra med lite saker med det här ska du inte göra. För jag vet ju knappt vad som är dåligt att göra, eller liksom mindre bra. De säger att man får känna efter, men inte så bra, eller man är inte så bra på det som är lite drottare kanske. Då är det Jamina, hur säkert som helst. Jamina Roberts i bortregaven, Sverige leder nu med 9 år. Och så Jamina hela vägen fram. Ja, jag tror inte jag sett Sverige spela. Din roll i landslaget, om du beskriver den själv, vad skulle du säga då? Den har förändrats lite genom åren. Nu är jag med på riktigt, känns som. Tidigare har jag varit med som joker i 5 år. Så att, men vad är en joker? Nej, i början var det väl en sån, alltså då var jag väldigt ny och oerhört orutinerad. Så de kastade in. Motståndarna kanske inte riktigt visste vad jag skulle göra, eller var det knappt så att jag visste själv. Men efter 5 år så tyckte jag ju själv att det blev lite tråkigt. Och att man kan inte vara joker i 5 år, för nu vet de vad jag gör. Och var väl lite trött på den här rollen. Men då tog du saken i lite egna händer och stämde i bäcken där då? Ja, jag insåg för det första att det här funkar inte. Jag mådde liksom inte bra av det. Det var inte kul att åka iväg på landslag och med den rollen som det alltid blev att jag fick, så trivdes jag inte och tyckte inte att det var någon idé att vara uttagen. Så jag fick ett infall en dag. Tog kontakt med en psykolog, hade 2 bra samtal med honom och bestämde mig sen för att skita i vad folk sa och köra mitt eget race lite. Men 2 samtal, han måste ju gjort stor inverkan på dig då? Vad sa han? Ja, men jo, det gjorde han ju. I den perioden, för att alltså det gick ju väldigt bra i klubblaget, jag spelade i Danmark då. Men det fick det aldrig till att stämma i landslaget. Och det var inte bara de som hade gett mig rollens fel, utan det var ju också mitt. Alltså det har ju satt sig lite psykiskt antagligen. Men han sa väl lite att lyssna liksom inte på vad de säger, gör ditt race du vet, eller kör ditt race du vet vad du kan och att du kan. För att ja, det grundade sig lite i att jag blev så osäker när jag skulle in där. Och fick mycket instruktioner och restriktioner när jag väl skulle in. Och det var kanske inte det som passade mig. Intressant att du ändå liksom vågar vara så öppen med det. För den här nervositeten tror jag många känner igen när man ska prestera. Men du lyckades få bort den, eller? Eller i alla fall tackla den? Ja, jag kände lite att det får bära eller brista. Så jag satt ju med osynliga hörselkåp nästan på mig. Alltså när det gavs instruktioner för mig då. Väldigt nonchalant så här efterhand. Men ja, det funkade för mig för att det var så mycket spänningar som satt. Och det blev bara värre av att få massa nya grejer. Och tänk på det här och gör det här och glöm inte att fånga bollen. Alltså det var ju liksom saker, så jag glömde helt bort vad jag egentligen skulle göra. Så att, nej, men det funkade och det slutade med att jag faktiskt spelar en del i mästerskapet, så funkar för mig. Får vi se en satsning efter det här på landslag och klubblag? Ja, absolut. Man vet ju aldrig hur det går, men jag hoppas att när jag har tryckt ut den här ungen så ska jag vara så, eller träna mig så bra att jag ska kunna komma tillbaka till landslaget.